nu orkar inte Rika vara glad längre, så att nu åker vi hem. Vi känner att vi är lite gamla för det här. Och nu känner jag så här, nu fick jag springmask nästan. Det var en springmaskkille efter mig. Och då känner jag så här, nu åker vi hem. Nu saknar du dina barn, nu åker vi hem. Nej, det handlar inte om att åka hem. Nej, men, jo, det handlar om att åka hem. Du vill åka hem. Och jag vill åka hem. Och alla vill åka hem. Och vi ska ta bussen. Vänta lite här nu. Spring inte och snubbla nu. Så här är det, va. Jag fattar inte varför de ska jobba mitt i natten. Med vägarbetsarbete. Det fattar inte jag. Varför gör man inte? De gör ju det på dagtid också. Nu ska Erika hem här. Och jag känner så här, ja, jag är 29 år. Ja, jag kan inte skava ut och springa till klockan 4-5 på nätterna. Utan jag kanske ska komma hem i rättan tid helt enkelt. Jag har rosa hår som är 40, men det där är ju bara en fasad. Så att jag är ju 29. Jag bör kanske tänka på refrängen, alltså faktiskt. Och Erika och sina barn och tänka på sin kille som ringer och tjatar att nu får du komma hem och nu får du komma hem och då får väl vi komma hem då, då. Och jag känner så här, ja, det hade varit ganska skönt att lägga sig faktiskt, ganska skönt. Och det hade varit väldigt gott med en varm korv. Men det har jag inte råd med. Jag har inte råd med någon varm korv. Helt enkelt. Så att jag får helt enkelt bita ihop. Hårdrockare som jag är. Så känner jag så här. Det var bra jävla band ikväll. Det var det, eller hur Erika? Det var bra band ikväll. Ja, hon nickar här. Erika nickar. Det var bra band. Två liveband har vi sett. Och jag fick en riktig jävla feeling. Från både basisten i ena bandet. Och sångerskan i den andra bandet. Och jag kände så här, nu är det kanske dags att dra i alla fall. Som Erika säger. Det kanske inte är någon mening att springa ute länge. Utan vi tar och går hem när det är som roligast. Nu håller jag på att tappa min brud här. Kommer du hit här nu då? För du ska väl hem? Precis som alla andra ska. Exakt. Då ska jag skicka dig på rätt buss här, ska vi se här. Vad vi har här för bussar. Vi har diverse bussar. Ska du ta upp Las Vegas nu? Jajamensan. Och jag ska till Sollentuna. Då går vi ju helt fel, känner jag. Helt åt helvete. Vi går ju för fan mot Max. Hamburg är bra, det är väl inte rätt. Nu måste jag lägga på här. Eller avsluta det här. För jag känner att nu börjar det balla ur. Och nu kommer farsa på stan här. Är det ni som är farsa på stan? Nej, vi står på farsan. Ni står på farsan? Ja. Jag håller på att göra en film här. Och då kan ni se vad ni är då. Ja, vi har trygghetsvärn. Trygghetsvärn? Ja. Är det er man ringer till om man känner sig otrygg? Nej, då är det trygghetscentralen. Ringer man. Trygghetscentralen. Va? Trygghetscentralen. Ja, ja. Då ska jag ringa dit om jag känner mig otrygg. Gör det. Någon gång. Finemang! Nu börjar min brud springa iväg här så jag måste skicka det på rätt buss. Ha det bra, trygghetscentralen. Hej då. Hej då. Då vinkar vi av dem så här lite fint. Så. Så. Då har vi vinkat av dem och nu ser jag inte min tjej längre. Erika! Skärp dig! Du är helt på fel spår. Vi ska över på andra sidan gatan. Hon står och tittar in i Lindex fönster och tänker att de där jävla spandexbrallorna ska jag köpa. Ja, det där var någon...